Det här må ni tro, det är Lisette Göransson det. Välkommen till oss. Tack. Jag brukar alltid fråga flickor när de är ungefär så stora som du. Hur gamla de är? Jag är 12 år. Du är 12 år, så det är så. Ja. Lisette ska alldeles strax sjunga för oss och det kommer hon att göra med den äran, det vet jag. Är det spännande det här? Ja. Det är det va? Det är första gången du är med i tv? Ja. Det är det? Ja. Nu ska du berätta var du kommer ifrån också. Från Frinnaryd och det ligger 2 mil utanför Tranås. Det gör det? Ja. Nu vet vi det. Nu står Smart här ifrån Uppsala och de vill så gärna ackompanjera dig. Ja. Ja, så får de göra en låt som heter... Ensam är jag svag. Är du det? Vi får se. Varsågod. Vad mycket ljud det kom ifrån dig. Mycket väljud. Vad har du lärt dig sjunga så här fint? Ja, det var väl en tokig fråga kanske. Har du gått och tagit lektioner? Ja. Det har du gjort, ja. Ja. Vem då? Åke Persson. Ja. Och så tar jag sånglektioner nu för Kurt Burström i skolan. Det gör du. Ska du satsa på slagersång eller tänker du gå in på operaavdelningen så småningom? Nej, det blir nog slag. Det blir det? Ja. Ja, det är inte så dumt det heller. Nej. Hörrni, ja, jag tycker det är fantastiskt. Vi hade en flicka här för 14 dagar sedan. Hon sjöng också väldigt bra. Det är inte klokt vad mycket bra flickor vi börjar få i det här landet som sjunger. Det börjar med Carola och nu kommer de slag i slag. Här är Lisette Göransson. Ifrån, vad var det nu? Frinnared. Frinnared, ja, just det. Nu ska vi få mera. Ja. Nu ska det bli kabaré, va? Ja. Vad fint. Varsågod. Mm.
Ibland